Ja. Okay, we still have enough left. Hvor har jeg det med barrieren, egentlig? Vet ikke. Ultima. Har tre den der. Da. Om vi har telefonen, betyder det at vi kan... Nei, det her skulle vært alldeles for åpne om det går. Bare hva? Hva da gjør jeg bakom der? Hva? Hva? Jeg åkte rakt igjennom en sånn. Hva? Konstigt. Kan man tända eld? Finns det någonting som brinner? Ja, jag tar lite fyrverkeri i så fall. Jag kan kolla lite på bättre personer. Vänta med lite. Och kolla här. Kolla här vad det står här, Leon. Kolla. Visste du det här, Leon? Det står Greasy Grove or Bust. Kolla. Ja, Alex! Vadå? Kolla! Kolla vad jag är! Gick det? Det här är ju som, vet du det? Vet du? Men jag hade gjort det med den båda ju just det. Jag måste också testa det. Jag hoppar in i din gamla rip. Vad som är rip. Vänta, kolla. Jag får inte rakt ner i marken så flyger. Va? Det är det, Alex. Ja, det här måste jag testa. Vänta, det är first person glitchen. Ja! Ja! Ja, first person glitchen. Kolla ner marken och skjut. Vänta, är det first person fortfarande? Va? Nej, jag fastnar. Hej! Vänta, det är fortfarande first version. Va? Det är en bugg. Nej. Nej. Nej, nu är det inte first person längre. Vi ses där nere. Hur kom du ner? Jag tryckte på vet det back to hub. Okej, vi måste göra om den där glitchen här. Ja, nu får du vita, Maja. Det var roligt. Vi flyger. Det är pejsdott. Vi ska ta denna vägen. Ja. Men det är inte ens permissions. Malen permissions. Så. Du ska gå precis utanför. Jag ska bara veta. Sorry. Gå precis utanför. Så ska vi spå. Så jag lyckades. Får du telefonen? Ja. Bara flyg rakt ut här. Så kommer det respawna snart. Jag vet. Ni tittare, ifall alla kan ställa in. Jag vet inte om man ligger, men... Jävla här. Det här är inte en bugg.
Fram kan man ens flyga egentligen? Tänk så kommer vi till och med dit. Skulle vara roligt. Hur långt kan man flyga? Ja. Nej, nu respawnas jag. Och nu sen så kommer du att respawna. Eller vara i hubben med telefonen. Vänta, vad är jag? Bara 50 HP. Ja, du har ställt in det. Okay. Vänta, va? Ja, just det. Det är därför jag spelar som Blixen var jättebra. Blixen var jättebra. Ja. Vänta. På den ön så såg man att det var själva vanliga ön. Fast med tiltet som platt. Jag tror det är den ön man har eventen på. Ja, jag vet. I filmeventen då. Vad händer ifall jag gör så här? Det är jag. Ska vi testa att lägga flygplan eller vad? Vänta, vad händer om jag tar en cannon? Vänta, Alex. Lite. Jag kan få nej. Någonting. Det går inte. Så. Bam! Kolla nu när jag klickar bakom dig. Nej! Oh, jag tappar! Vänta, nej, du har inte satt dig på Infinity Ammo. Nej, det skulle inte det. Fast man ska inte ha Infinity Ammo. Hej! Åh, fan, det var jag kom hem bara. Vad kolla hur nära jag var att komma in i en värld. Jag vet inte, jag var jag också är lite närmare. Var jag. Här ser vi Alexander Fnankis. Alltså det här är du, det här kommer bli den bästa YouTube-videon ever. Ja. Jag ska ta jag ska göra om den där Rift to Go glitchen. Ja, det ska jag nog göra. Det funkar nog bara med bålet. Vänta, jag kan rifta. Så sätter jag en bål där fort. Innan riften försvinner. Och det gjorde den precis när jag kom. Varför gör man inte bara så här? Vänta, går det rätt? Går det rätt? Jag vill testa. Consumer balls, lift to go. Vänta, vi testar. Gå in i min bar nu när vi har gjort den här glitchen. Nej, det är inte first person längre. Nej, det är bara utanför som det är first person. Vänta, min bål åkte in i riften igen. Va? Okej. Okay. Måste jag... Det är svårt. Ja, då ska jag ge vettare till huset som finns där. Men jag vill ju ditåt. Nej, det var precis att britten inte tog på den. Nu tycker jag vad? Här då? Nej, jag riftade med bålen. Nej, jag kommer inte göra det. Ska vi bygga klart med Murder Mystery? Ja. Det var väldigt roligt att göra det. Och det. Och... Ja. Bara för att vi har telefonen nu. Eller kan ta fram en grejer. Nu säger vi att vi kan göra så här. Jag ska göra något jätteroligt. Vänta, det betyder att... Vänta, va? Vänta, jag kom på något jättekul.
Hugo visade mig en jättekul bugg. Kolla här, jag ska visa dig aldrig. Nej, det går inte. Ser du mig? Dåligt. Ja. I'm a prop. I'm a prop. I'm a prop. I'm a prop. Ja. Du kommer aldrig kunna se vilken som är vilken här. Nej, jag gick in i en värld. Vem svär gick du in på? Är Aloft. Ja, Aloften har jag aldrig Nej, jag kan inte göra saker. Okej, jag måste gå in i min värld.